Vi kan skicka satelliter till Mars, men inte förhindra att barn svälter. Vi kan byta ut ett hjärta, men barn dör fortfarande av myggbett. Vi lagstiftar om tullar och skatter, men i 11 EU-länder är det lagligt att slå barn. Miljarder spenderas på vapen istället för att se till att alla får gå i skolan. Världen är upp och ner. Hjälp oss att vända den rätt på räddabarnen.se.